God morgon! Och idag är det fjärde dagen här uppe i Jämtland. Idag är vi i en ny sjö. Dagens tävling eller utmaning är boxroulette. Vi kommer ha fyra boxar som varje person har valt ut. Och så kommer vi få snurra dem, en timme var på varje box. Och idag är det den som kan plocka flest gäddor på de här betena som vinner idag. Jag tycker vi tar oss ut i båten nu, sätter vi igång. Let's fish! Då ska vi köra igång. Vi börjar med vår egen låda. Och om en timme så rullar vi en till höger. Så Fredrik får min låda. Sosse får Fredriks låda. Och så vidare. Och det är så vi börjar idag. Och det är en helt ny sjö. Ingen guide med oss idag. Så att testar oss fram. Se vad som händer. Skitfiske på er boys. Det ska vara skitfiske på er Lins. Nu drar vi PB. Jajamän. Nu är det din min tur. Favoritfärgen och betet faktiskt. I alla fall hemma. Ja, jag kör med min egna jig för att jag vet att den funkar. I alla lägen. Så det är bara att köra. Jajamän. Första kastet. Jag kan fånga din lina så att hej! Jag börjar med en vestinjetten. Nej! Det är inte alls det. Vi ser en svim. Fisk! Fisk! En liten, men det är fisk. Woohoo! Den var väldigt liten, men det är fisk. En liten parvel. Den här står och trycker botten på det lite grundare. Han har mycket iglar på oss faktiskt. Det är ju så här när vi... Här ska vi tillbaka, ska jag prata lite. Mindre först. Ett. Det är så att... nu har vi åkt upp lite i landet. Så jämfört med hemma där vi har fiskat nu... Sen, vi har inte haft någon is alls, men vi går till ungefär tillbaka en halv, två månader i vattentempo hur vi fiskar. Så man får ju tänka, från att fiska ganska snabbt, ändå 9,2 grader i vattnet, men hemma har vi ungefär 15 grader. Så att vi får fiska lite saktare, kanske lite beta som man fiskade med tidig vår hemma. Så, men rolig start. Andra kastet, fisk. Visa vad du fick den på då. Det var den här. Vestin Swim. Den stora, i min favoritfärg, pike. Sjukt roligt. Jag kastade egentligen efter Sosses lina för att han råkade kasta bort sitt bete, men jag trodde att det var där först, men det var fisk. Jajamän. Jag börjar med Rapalapeto. Lite grönare, gäddimitation. Ska vi se om det kan hugga på mig här nu. Direkt, skulle ju vara kul. Ska vi smälla till lika fort som du gjorde för Linus. Vi har en djupkant som går in mot öarna här, så det är väl bara att fiska av den. Se om gäddorna står där och är hungriga. Spänna bromsen har jag glömt göra. Titta den! Titta den eller så. Det här är väl lång, eller? Ja, så var det lite van inte. Pinkshad och cancer shiner. Också massa iglar på sig. Ja. Måste verka stå och trycka lite på båten här. Väldigt sakta inveven. Lite vevstopp så högra. Snyggt! Kör vi igen. Här. Hej Johan! Chad.
Med tredje betesbyte har man tagit med olika grejer. Då ska man testa sig igenom dem. Snart så kommer jag behöva byta bort den här lådan. Och då vill jag ha lite koll på vad jag fiskar med och inte fiskar med. Se vad de andra grabbarna har i lådan. Då kanske de har något liknande. Vi tar en vestinkädtis i färgen skitmört, röda krokar nu. Här kommer det hugga i. Så då, nu ringer timern, då är det dags att byta lådor. Då gör vi så att vi skickar sin låda till höger. Och då blir det ju att jag får Linus låda. Och den har jag i knät redan. Nu ska vi öppna här och se vad han har slängt i för god saker till mig. Eller till sig själv, till oss andra. En sån här har jag fått fisk på tidigare. Kanske inte med spinnarblad. Vi har en snygg jig. En tail jig. En ännu större Westin Swim. Ja, vi har lite smått och gott att leka med. Men jag väljer den här. Ja, vi kör på det. Har Linus slängt ihop den här kombon. Väldigt speciell kombo. Men den sett den gå i vattnet? Den kör vi på. Jag kommer nog få se det. Alltså, den ser ju jävligt fet ut. De söder kör ju scoutsyn. De säljer den sådär ju. Med scoutsyn. Jaha. Är det så? Ja, ja. Där hänger han på. Tar första kastet. Ja, jag fick Sossus fina lådor. Så jag tar en av hans egna. Egna gjorda jig. Lite glitter, lite orange. Hur det funkar. Ser giftig ut för dem. Timmar 20 minuter nu. Jag är inne på en 3D betesbox. Det är väldigt trögt. Vi har inte hittat någon fisk nästan. Ingenting som tyder på att vad det är som gäller. Så ja, det är segt faktiskt. Hoppas vi kan hitta något som kan visa vart fisken står eller vad det är som gäller idag. Det är svårt. En helt ny sjö. Inga tips att gå på. Utan bara våra egna magkänslor och lite sjökort. Men ja, känner jag oss själva rätt så innan dagen är slut så har vi i alla fall några fler fiskar i båten, får jag hoppas. PB-fisk kan jag inte riktigt ha magkänsla för, men fler fiskar i båten tror jag i alla fall. Så vi kämpar på. Fredrik byter betet, det är ett hårdbete här. Kanske det som är det, grejen. En mackhybrid, mycket rassel, viktad till och med, nu jädrar. Nu kör vi. Spin me right round, baby right round. Störst idag. Fint här, ja. Ett poäng till. Mycket iglar, men vi tar en till. Han vill det här. Nu har vi stått här i en ström och kastat. Linus hade en kontakt, två kontakter. Men nu ska vi se vad vi kan få för spännande beten. Sådär då, slänger vi på Niklas PB-jig.
kommer man bli jätteledsen om jag lyckas kasta bort den. Men det är väl lite grejen idag, att man skulle kanske tänka till när man slängde ner sina finaste beten i lådan. Nej, jag ska inte kasta bort den här. Men den här har Niklas dragit riktigt stor gädda på. Som ni, om ni inte har sett det så finns det i klippet innan. Han drar ett PB på den här. Jag tänker inte avslöja hur stor. Men in och kika på det. Nu tar vi några kast här, ska vi åka vidare sen. Fan vad långt det är. Jag försöker kasta så jävla långt. Att det är roligare att få hugg så den åkte ut. Jag tror inte hafsade det här. Nej men. Hittar en fjäll. Bara släpa in. Snitdraget West End Swim. Den är stora också. Tre poäng. Nej, jo. Det här är Rugen special. Den drar 10 kilo sedder i Rugen, så att ska det funka i Sverige också, va? Det tror jag. Nu är det dags att byta. Jag ska få såsens låda. Jajamän, nu får du kungbetena. Sista lådan. Jag har Fredriks låda. Det blev en... en swim. Är det fisk verkligen? Han bara följer med. Han känns tung alltså. Han snurrar. Det är min största idag. Han tror att han vill ha min rappalapeto alltså. Hoppsan! Den syns ju inte ens. Åh oh, jävlar. Jajamän. 8 cm. Fredrik hade hugg, Niklas drog en snipa precis. Och så fick vi den här. Jag tror att vi har hittat fisken. Nu ska vi se vad hem. Linkan. 2 poäng till dig. Jag hugg precis vid båten. Snyprally alltså. Se. Mm. Men vilken poäng var det? Nummer tre. Nummer tre. Snyggt. Nu är det min tur kan jag tycka. Ja, det är hugg. Jag hade hugg så det är inte långt ifrån. Så är det. Nu är det 2 minuter kvar av tävlingen. Av våran betesroulette. Snurrar lådor så att säga. Det står 3-3-1-0. Jag leder va med längsta gäddan va? Ja. Va? Du mätte inte min lång. Okej, okay, vi ligger lika jag och Niklas. Så vi får... Det avgörs nu. Ja! Åh! Oh! Nej! Oh! Jag missade. Vad fan? Ja, ja. Nu ringer larmet, nu är tävlingen avslutad. Det var 3-3. Sosse tog en, Kristoffer tog en och jag fick ingen. Det vi gör nu är att vi tar ett litet lunchbreak. Sen kommer vi faktiskt fortsätta med att köra med våra egna beten. Leta upp lite andra ställen. Och kör vi vidare. Sitter första efter lunch. Så då, då har vi en liten rackare. Som jag trodde, när vi börjar köra på våra egna grejer så kanske det börjar smälla lite bättre. Han ska få simma hem nu, tack för en god fight. Bye bye. Ta en till tycker jag. Inte size vi är här för, ska jag säga.
åker inte 80 mil för att dra snipa tror jag. Men man vet aldrig, snart kanske kliver på en kloss. En riktig tank. Annars tar vi dem imorgon. De blir bara mindre och mindre. Åh. Oh. Ja, det här är ju fan pinsamt bara. Det här är inte en gädda längre. Det här är ett yngel. Det här är ett yngel. En betesfisk för de vi vill ha. Om ens det. Nej, nej. Åh, det var fint. Kul när du hugger. Det är kul med fisk, men... Nej, de är alldeles för små fastighet nu. Nej. Slut på dig. Det var den lille. Det var den jättelille. En liten, jag vet inte om det är en hona eller hane. Nej, en hane. Det är en liten hane. Han får simma hem igen. Tack för en god fight. Bye bye. Vad gör du, Franco? Vad gör du? Du kan inte bomma fisk! Du kan inte bomma småfisk! Det var ju inte två. Ja. Jag följde efter och så högg han precis här vid båten. När man får upp tillräckligt många små, då får man en stor. Jaha, är det så? Vi kastar ut det, då får du hög och inte jag. För att just idag luktar mitt bete lite godare. Bara lite. Fast du satte typ inte emot, det gjorde du så här. Ja, men det, jag kände ju bara ett pick. Sådär. Det gjorde sig såhär. Ja, men det... Jag kände ju bara ett pick. Sådär. Vad sjukt. Det fan, så var sjukt. Det fan, det var sjukt. Jag kände bara... Duk! Nej, han bajsade i båten. Släpp igen dig. Så. Det är ju för fan på hela jävla. Jag tolkar bort det där. Ja, jag ska. Han sket ner sig. Nu är vi uppe i 20. Ja, då är dag 4 slut. Och jag tog hem det. Fick en lite längre fisk än Niklas fick. Fick ju 3 båda två. 3 stycken. Min gädda var lite större så jag vann ju faktiskt. Jajamän. Vi har haft riktigt kul. Det är kul att upptäcka en ny sjö så här. Det går ju säkert stor fisk i den här sjön också. Det är lite strömmande vatten. De har sina djupkanter. Sina grynnor som har varit lite intressanta. Men fisken var inte riktigt där när vi stod där. Men vi har haft kul i alla fall. Har ni gillat det ni har fått se idag? Tumme upp klippet. Glöm inte att börja prenumerera på vår kanal. Ses vi nästa gång. Let's fish.